Är du redo? Ja. Hej allesammans och välkomna till min kanal. Idag har jag inget mindre än Linda Hallberg med mig. Hello. Och vi har precis för en liten stund sedan, som ni ser på Linda, hon har gjort om det lite nu, men vi har gjort en jätterolig challenge på hennes YouTube-kanal. Och nu tänkte jag att vi skulle göra en superhärlig video, får vi väl ändå kalla det, där Linda ska sminka mig. Superseriös, alltså ja. Från det vi gjorde innan, alltså ni måste kolla på det. Precis, det var en jättekul video där vi gjorde en jätterolig, en jätterolig video helt enkelt. Jag kommer länka den här nedanför givetvis, annars så finns den ju på Lindas kanal. Och då får ni också höra mig prata engelska, det är ju inte ni vana vid. Så nu ska Linda få makea mig helt enkelt. Goodness, alltså ja, vad ska vi göra? I'm so excited! Vad ska vi göra? Alltså jag kommer göra, jag har ju lite så här specialare när jag sminkar överlag. Nu använder jag ju din foundation och sådär. Men jag brukar göra, innan jag liksom gör nedre delen av ansiktet, jag brukar sminka pannan och ungefär ner till hit. Innan, och sen sminkar jag ögonen och sen sminkar jag resten av ansiktet. Yeah. Gör du också så? Ja. Gör du det? Ja. Vad härligt. Ja. Nej men det är bara för att det är så här. Det handlar ju mycket om vad man ska göra för typ av makeup eller? Tänker jag. Alltså du har ju mycket mer, alltså du har varit makeupartist otroligt många år. Hur länge sedan är det du började sminka andra människor? Skitlänge sedan. Ja. Vi säger så. Ah. Nej men typ 2008 tror jag. Det är så jävla. Det är så sjukt länge sedan. Alltså jag är ju ett barn. 2008. Nej men så. Alltså jag hade använt inte ens mascara 2008. Det gjorde, vet du, det gjorde knappt jag heller. Nej. Kan jag säga. Jag började sminka mig så jäkla sent. Ah. Hur öppnar man den här? Du trycker på knappen. Nej, nej, där. Va? Jaha, titta där. Alltså, himla okej. Okay. Så nu i alla fall så ska ju Linda få göra. Och jag har inte sagt, eller Linda vet vart jag ska någonstans efteråt. Mm. Och hon får göra precis vad hon vill. I precis vilken ordning hon vill. Ja, alltså jag tänkte att vi skulle ha någon typ av lite så här kul. Festlig. Du gillar ju färg och du, alltså. Och jag är så ovan att prata svenska. För jag börjar tänka på hur jag låter. Alltså du vet så här. Men det är så ovanligt, oavsett vilket språk man pratar om tror jag, så har man en typ av rutin på hur man säger saker. Absolut. Du vet så. Och när man byter språk då, man bara Det blir så jäkla, alltså det blir så konstigt. Och plus att jag svär sjukt mycket på svenska. Ja, men det gör jag och också. Och det gör jag inte på engelska. Nej. Det är för att jag kan inga svordomar förutom fucking på engelska. jag kan inga fler. Vad säger man då? Nej, det vet inte. Vi behöver inte dra alla dem, men jag kan i alla fall inga fler. Blir det inte typ så demonetized om man säger typ fucking också? Är det inte något sånt helt sjukt? Jag vet inte. De kan inte svenska YouTube i alla fall, så att jag brukar inte bli demonetized. Vi får se. Vad bra. Så är det. Det här ska bli så kul. Det här är så konstigt. När man är van att sminka sig själv mycket, eller sminka andra, så är det jättekonstigt när någon annan sminkar den. Ja. Allt jag tänker på är, jaha, gör hon så? Jaha, hon duttar så många gånger. Hon jobbar på det sättet, det är så konstigt. Men det är så roligt tycker jag, att bli sminkad av någon annan. Det är synd att inte du ska sminka mig här efter. Ja, det här men, så sjukt kul. Mina följare kanske kräver det i kommentarsfältet under den här videon. Vill det? Sådana fall löser vi ju det givetvis. Vill ni att Margareta sminkar mig? Då gör vi det. Det hade varit så sjukt kul. Det hade varit så kul. Det hade varit jätteroligt. Då får vi ta det efter semestern. Det blir utmärkt. Semestern. Jag ska ju utomlands hela december. Ja men jag, herregud vad nice. Vad är visst, det vi ska till Zanzibar. Oh my god, vad nice. Ja visst. Gud vad trevligt. Så då får vi ta det efter det då. Ja. Jag har nog, sist jag var sminkade mig, eller någon annan sminkade mig, då är det min kompis Elina, hon är också makeupartist. Svinduktig, men hon gör helt annat smink än mig. Alltså hon har en väldigt unik typ av sminkning eller vad man ska säga. Och hon fick sminka mig också precis som hon ville, du vet, precis som hon tyckte. Och det var så intressant, för det är så otroligt intressant hur man gör olika saker. Ja. Och det gör ju vi också, väldigt olika liksom. Du har ju mycket, du är ju liksom cut crease och det är liksom den typen av makeup som jag inte alls gör. Nej. Alltså det händer någon gång ibland, men jag känner mig inte riktigt hemma i den liksom genren. Utan jag vet inte, jag gör väl mer. Jag gör väldigt mycket sotade, liksom mycket över, mycket under, mycket suddningar men och så vidare. Är det inte lite så också, för att när jag började hålla på med smink som mest, speciellt lite mer kreativ smink, då var ju cut crease och sånt som liksom på sin höjd. Just det. Så att det är ju liksom inprintat i mig, förstår vad jag menar? Att du har hållit på så pass länge att du för det första kanske har hittat mer utav någonting som är mer unikt för dig, förstår du? Men alltså jag fortfarande är ganska inbiten i vad som var trendigt när jag verkligen började hålla på med den typen av makeup liksom. När utbildade du dig? Vilket år? Ja. Eller vänta, du får inte prata nu, förlåt. För jag måste göra streck. Det är svårt att göra det när munnen går. Vi bytte vinkel lite för att det skulle bli lite
mer spännande. Se mitt ansikte lite mer. För ni ser ju så lite av mitt ansikte jämt. Och jag är så himla bra att stå i vägen. Alltså jag står alltid i vägen när jag ska sminka någon. Så står jag liksom så här så man inte ser vad jag gör. Hur bra som helst. Men det är så här, jag ser inte det. För jag ser bara... Just så nice. Vilken brynprodukt använder du utav dem nu? Nu använder jag tinted brow gel. Jag använder en annan borste eller en annan borste. Men den här tycker jag är skitbra. Mm. Alltså just för att så här, den får brynen och liksom, de sitter där hela dagen. Det blir vattenfast. Du kan ta bort dem med varmt vatten som en så här 38 graders mascara. Eller med en, vad heter det? Makeup remover. Makeup remover, ja. En oljebaserad makeup remover. Så det går inte bort i duschen liksom med din cleanser, utan du måste ha en remover till det. Alltså jag använde det här ganska mycket tidigare. Men eftersom jag är så ljushårig nu, du vet, jag har gått från svart hår till väldigt ljus på ganska kort tid. Så jag har, typ brynprodukter är en sån grej. Jag har inte hunnit köpa, förstår du? Du har inte kommit i fas. Nej, är rätt färgen. För att jag har inte vetat vad jag vill ha för färg, för att jag vet inte vad jag är van vid. Vilken använder du då? Taupe. Använder jag nu. Alltså du skulle kunna använda den mörkbruna också. Det hade också varit jättefint. Men jag gillar alltså så här. Jag gillar ändå det lite mjukare i och med att jag har så mjuka liksom färger nu. Gud, vad ska vi göra på dig? Ja, du. Jag vill ju göra rött, men sen så vet jag att du typ alltid gör rött eller alltid och alltid. Gör det om du vill det. Gör det. Vi kan klippa in några såna här tankebubblor här. Exakt. Och sen är såna här gräs som flyger omkring så här. Så det händer ingenting. Ja, just det. Alltså jag är lite sugen. Jag gillar ju att köra. Det är en bra. Det tycker älskar jag är färg. En bra kombination. Desto mer färg, desto bättre. Håller med. Okej, vi kör. Vill du att jag ska blunda eller titta ner? Eller? Du kan blunda. Det blir bra. Det blir bra. Du har bra stabila ögonlock. Det är många som, har du märkt det? Tänkt på att det är många som skakar på ögonlocken fastän de blundar. Men jag tror att det är för att man inte vet hur man ska slappna av ögonlocket. Tror du? Ja, att man inte vet att det bara ska hänga. Annars tror jag att folk stänger det helt annars istället. Ja. Jag tror att det där är, och det där behöver man ju typ lära sig. Och det lär man sig ju om man sminkar eller sminkar någon annan. Ja, titta. Och blunda. Det är ändå sjukt läskigt att en annan person är i ens öga typ. Ja. Det vänjer jag mig aldrig vid. Jag kommer ihåg när vi utbildades till makeupartister. Du vet, om man skulle lära sig att fransmarkera och så, du vet, på varandra. Man bara... Det är läskigt. Alltså fransmarkering just det. Du är verkligen i ögat. Ja, du är i ögat. Ja, läskigt. Du har också fått liksom lite kladd här uppe. Ja. Det är sånt som du bjuder på det. Jag gör det idag. Vi tar det på laget. Nej, men alltså också hur man tänker liksom, när man har jobbat länge som makeupartist. Hur liksom... Det finns inga gränser på det här med att så här, oj, du har fått något i ögat. Och man bara så här, och så in med en topp så bara, oj, jag kanske inte riktigt tänkte på att du inte var med på det där. Det har hänt liksom flera gånger. Man märker ju det själv, att man har ju en annan typ av gräns. Liksom, så. Man tänker inte att saker är konstigt. Liksom. Nej. Vad är det konstigaste du har fått göra på ett jobb? Byta strumpbandet på en brud som inte hade några underkläder på sig. Oh. Den gick sönder så vi skulle sätta på det nya strumpbandet. Och jag var den enda som hade lediga händer och rena händer då ju. I och med den vita klänningen. Och när vi håller på att byta då så inser jag att denna dam har inga underkläder på sig. Och jag, det tänker jag på ibland fortfarande. Hur hon måste ha liksom spisat ut. Liksom under tiden hon bara är så här, jo men byt du det. Okej. Okay. Under klänningen, för det var en stor så här puffig prinsessklänning. Ja. Och så har hon inga underkläder på sig. Nej, men tänk vad jobbigt att behöva gå på toa med det där. Ja. Och sen så behöver hon underkläder också. Men alltså visst, jag är inte så pry av mig. Så att you do you, tänkte jag. Det var inte värre än så. Men det var just i den situationen så här, när jag tänker på det efteråt. Bara, men gud, vad gjorde jag just? Du bara, jag tror inte att det här är en del av min arbetsbeskrivning. Men sure. Mm. Vad är det absolut roligaste du har gjort det? Roligast, jag vet inte, men jag har fått sy ihop en brudtärneklänning en gång som sprack i ryggen på bröllopsdagen. Den sprack liksom en halvtimme innan fotografering, så spricker hela ryggen på brudtärneklänningen. Och den paniken som infinner sig, jag bara, jag har nål och tråd, jag löser det. Och sen så tänkte jag bara, men gud, gör jag verkligen det? Kan jag verkligen sy ihop det här? Jag lyckades och fick ett tackkort efter. Men alltså, det var, jag var så nervös. För att det liksom, ja men du vet, tänk om det hade gått upp, tänk om liksom, aj usch, det var... Ja, det var brutalt. Ja, den var speciell. Alltså man har ju fått göra mycket sådana här räddningar, du vet. Ja. Jag hade ett,
Alltså typ, jag vet inte om det var Maid of Honor liksom, eller om det var Tärna eller vem det nu var, men någon i brud liksom, vad heter det, bröllopsfesten, vad heter det? Brudföljet. Ja, precis, brudföljet. Hon skulle gå ut och kolla så att allting såg rätt till med cateringen liksom. Och sen så kom hon tillbaka, då har någon smält upp en, alltså själva flaskkorken, champagnekorken träffade inte henne, men all champagne bara rakt på hennes makeup som vi precis har tillbringat en timme på. Typ 10 minuter innan ceremonin. Nej. Bruden och det är liksom ute och fotograferas. Och vi ska bara, och du vet, vi ska bara liksom, alla ska ha en läpp-touch-up. Och sen så, och sen ska vi gå, och hela, och det bara rinner liksom. För att hon var inte, hon tålde inte vatten fast mascara, så hon var tvungen att ha, du vet, allt bara rinner. Så på 10 minuter kanske, vi kanske kunde delaya allting med 5 minuter liksom, utan några större katastrof, skulle jag göra om hela hennes makeup. Och det var verkligen bara att ta bort allting och börja om. Nej, men det där, alltså det är som stress när sånt, sånt. Men vi löste det fint, för vi gjorde liksom en typ en väldigt glam vardagsluck, bara chop chop. Och sen innan bröllopsfesten så fick hon, så gjorde jag liksom mer, byggde på den makeupen liksom. Så att det löste sig jättefint, men det var liksom en sån här grej, bara, vad fan gör jag nu? Ja, jag gjorde faktiskt, alltså det här var på mig själv, en sån där paniksituation en gång. Jag tror det var typ någon sån här blogg awards eller någonting. Och då skulle, alltså då hade jag vunnit något pris, och sen så efteråt så skulle jag gå och lämna blommorna, sen var det någon efterfest. Ja. Och då skulle jag lägga blommorna i badkaret, för att det fanns ingen vas, obviously, på ett hotellrum. Ja. Så att jag går upp, och sen så ska jag liksom sätta igång vattnet och fylla upp badkaret och sticker under huvudet. Och då är det en sån där takdusch. Och den kör igång? Den kör igång rakt på mitt hår och allting som var fixat inför efterfesten och makeupen och allting. Och jag bara, du vet, stod där bara, oh fuck, det här var inte bra. Alltså den paniken. Alltså ja. Det fick ju vara som det var. Sen jag fick ju försöka fixa det på bästa sätt. Men alltså det var inte kul. Nej. Då, och det var liksom, jag vet inte, det var väl i början av min bloggkarriär. Liksom, och jag var väldigt, alltså, nervös och var lite så här, åh gud, bland folk. Så här. Tyckte det var lite jobbigt. Och sen så hände det här och jag bara, nej. För det här var liksom så här, oj, nu är jag här. Och det är så himla häftigt att jag är här. Och så händer det här liksom. Alltså den paniken. Och så vunnit ett pris och så liksom, att man redan är på någon typ av radar liksom. Ja, nej, det var inte jättekul. Men det, alltså så här, det händer, såna här saker händer. Ja. Man måste vara beredd på sånt. Ja, vad ska man göra? Och sen är det också lite så här, jag kan inte lägga mig ner och gråta och dö i en pöl liksom. Nej. Det är bara att göra det bästa av det. Och det är jag ganska tacksam över, att jag är ganska obrydd. Ja, hade det hänt nu hade jag bara skrattat och bara, herregud, okej. Okay. Det händer, vi löser det. Ja. Men alltså då, det var då verkligen, kändes det kaos, ja. Ja, då när man liksom lite så här, lite identitetskris, du vet. Och man vet inte, om man är blyg och man har liksom, första gången man träffar andra bloggare och du vet. Och herregud vad det var jobbigt. Ja, fy, jag kan bara tänka mig. Ja, det var en kul kväll. Det blev nog ganska bra i alla fall. Det tror jag. Du vet att det här är det sjukaste, Linda. Det här är ju typ liksom, det här är ju drömmen att bli sminkad av dig. Det tror jag inte att du förstår själv. Nej. Alltså, när jag berättar det här nu, jag har inte sagt det till någon, att jag sitter här i stolen nu och blir sminkad av dig. När jag säger det sen så kommer folk bara, vad gjorde du? Vad gjorde du, sa du? Gjorde Linda det? Vet du, men du, nämen. Till och med min mamma kommer förstå stordelen i det hela. Visst, Linda, är du alltid pro att ha skugga under ögat? Absolut, alltså the more the merrier. Jag älskar att ha mycket under. Jag pratar faktiskt om det här i en video, just det här, att det är så många som är rädda för att ha, för att man tror att man ska se trött ut. Men jag tycker att det är fint om man har mycket uppe. Att det liksom balanserar ut på ett schysst sätt. Det blir så tungt på locket ju, tycker jag, om man inte har någonting på underfransarna. Jag tycker ju att det liksom öppnar upp mer, att ögat ser mycket större ut. Jag älskar att ha, alltså gärna lite överdrivet mycket. Jag tycker det är snyggt. Alltså, jag tycker också det. Sen kanske det inte passar på alla sorters ögon. Men du, och inte du alla tillfällen. Nej, absolut. Titta upp. Men du kan ha det, och du kan absolut ha det idag, tänker jag. Gud, ja. Det här kommer bli nice, vet du. I'm very excited. Ja. Jag ska hålla mig från att titta på resultatet överhuvudtaget tills vi är färdiga. Det får du inte göra. It's gonna be a reveal. Yes. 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 Är du en sån där som pillar och kan pilla hur länge som helst utan att bli klar? Ja, men det är också jag som redigerar mina egna videor, så att jag tillåter mig inte själv att göra det.
För då får jag sitta och redigera sen i 16 timmar efteråt då. Men jag kan pilla länge som helst, man blir ju aldrig nöjd. Nej. Nej, men man blir väl inte det. Jag tror att de flesta som håller på med någon typ av kreativitet, måla tavlor eller sticka saker eller vad man nu vill, att det är, man kan ju alltid fortsätta hålla på. Man kan alltid ändra saker, man kan alltid. Ja. Och någonstans får man dra någon gräns, du vet. Ja. Ja, alltså man får ju det. Men jag tror heller jag är aldrig nöjd. Aldrig 100% nöjd med någonting. Och vill alltid liksom göra någonting mer. Där tror jag att du och jag är precis tvärtom, för att jag är alltid nöjd, förstår du? Det är jag tänker alltid att okej, det här var jättefint. Det kan bli finare nästa gång, men det kan det alltid bli. Ja. Oavsett hur fint jag gör det så kan det alltid bli finare nästa gång. Jag kan ha finare hår, jag kan ha mer passande kläder till, jag kan ha en annan läpp, jag kan ha glossy, alltså förstå, men jag är alltid nöjd. Gud, och jag tänker att om det inte var min absoluta favorit så kan nästa gång bli min absoluta favorit. Alltså jag skulle också vilja embracea det sådär. Det här hade varit så nice att kunna göra det. Alltså det är ganska jobbigt att bara alltså aldrig vara nöjd med det man gör. Alltså bara, aldrig. Nej. Titta. Och jag upp ja. Det här med att ta instruktioner när man är själv, man säger hela dagen att folk upp, ner, titta, titta uppåt, titta neråt. Och så själv man bara är uppåt taket, är uppåt ska golvet. Jag göra såhär? Ja, precis. Det finns ju sån rolig min där, titta uppåt och folk som bara såhär. Så slänger taket. Och det har man ju sett så många gånger. Jag tittar upp, de bara. Eller det bästa är, kan du titta ner? Ja! Mamma, vad ska jag göra med det där? Det ja, fantastiskt. Det är jätteroligt. Ja, det är roligt. Ja, det där är makeupartist humor. Om man någonsin har sminkat någon, man bara hakan, titta ner. Ja. Ja, det är faktiskt väldigt kul. Ja, det är det. Och du är också så här på tal om makeupartist, att sminka en annan makeupartist, tycker du det är jobbigt? Ja, det blir det ju. Jag tycker det är. Och och det är bara för att jag vet jag själv. Nu sitter jag sitter inte och tänker, åh, jag skulle ha gjort så här, för att jag ser ju inte resultat och ingenting. Nej. Men jag tänker ju, aha, Linda är där lite och pillar och sen pillar hon där och så hårt trycker hon och så lätt är det. Ja, använder hon en sån pensel på underdelen? Ja. Undrar om hon ska ha den där någonstans. Alltså, det är medvetet ständigt analyserande. Aha, ja, gör hon så? Istället för typ så här, åh, så skulle aldrig jag göra. Utan det är mer ett thank you hela tiden vad den andra personen gör. Hur tycker du jag, liksom, tycker du jag jobbar lätt? Tycker du jag jobbar, vad känner du liksom? Du är väldigt duktig. Duktig, ja. Så här. Och så här. Och det vet jag många som gör. Jag tror inte att jag är sån. Jag vet inte. Jättemycket. Ja. Men det är för jag vet inte. Men det är ju inte obekvämt. Nej. En del duttande är ju så här, ah, gud vad du stämmer mig i ögat. Så är det absolut inte. Du är ju väldigt mjuk på din hand. Nej, men jag gör mycket. Jag tänker på det själv när jag redigerar mina egna bilder. Vad var det för något? Det var där? Samma palett som var för ner. Ja. Nej, men jag duttar alltså, istället för att så snurra eller liksom så här så duttar jag. Ja, det märker jag väldigt mycket. Jag tror att du gör en typ av motion som jag brukar rekommendera till folk och det är dutt dra. Den här flicket, exakt. Och den brukar jag säga när folk har svårt att få till det för att de går så här över hela locken. Ja, och då blir jag bara dutt dra hela tiden. Till slut. Alltså, ja, men precis. För det är många som frågar ju typ, men hur bländar man? Hur suddar man för att inte allting ska bara gå ihop? Jag tror att den här dutt dra motion är ganska bra istället för att så här. Det tror jag också. Sen finns det en time and a place för den här typen av, du vet, stor fluffig pensel, tjup. Men jag tror många har nog det problemet. Åh, jag tycker att det blir fläckigt, jag drar upp det väldigt långt och så. Och det är för att man gör för stora rörelser. Ja. Oavsett vilken typ av rörelser det är, testa att göra den mindre liksom. Exakt. Sen har jag till exempel väldigt mycket lock. Alltså jag är väldigt stort så här. Jag slänger den där också. Jag är väldigt stort område och därför kan jag oftast använda en större. Men de flesta har inte så här mycket lock liksom att jobba på, tror jag. Det har de mycket. Det är kul, alltså mycket ögon och roligt. Alltså så här mycket space upp. För jag gillar att jobba högt upp med skugga. Särskilt liksom på den här typen av ögon. För att alltså, just när man bara lägger sig här, då syns ju inte ögonskuggan. Nej, det är ju så. Och då vill man ju ändå ha lite, liksom, vill du slappna av ögonbrynen? Tack så mycket. Nu var det bara för att vi pratade om ögonformen. Jag bara, Nu är vi tillbaka på basen. Yes, kör vi resten av. I'm so excited. Hon använder en av mina favoritfoundations nu. Det är Bare Minerals nya. Jättefin, de har sett den 1000 faktiskt. Gånger. Ja, visst är den fin? Jättefin. Det här har blivit en tvärfavorit. Jag tror att de här släpptes den här i våras. Den tror jag. Måste ju också prova. Alltså jättefin. Alltså så himla fin finish. Liksom. Jag tror att de släppte den i våras. Och sen var jag på något digitalt event med Bare Minerals nu i början av hösten. Och sen har jag använt den här hela hösten. Jag tycker den är skitfin verkligen. Så himla lätt liksom och så. Ja, men den känns texturen liksom så här, är, den täcker det den ska täcka och den är väldigt så här, men den bara. Ja, jag gillar den jättemycket. Jättefin.
It has become a favorite. Very, very pretty. Pretty, pretty. Det ska bli så spännande att se ögonskuggan sen. Tänk om få ögonskugga av drottningen själv. Linda förstår inte själv hur big deal det här är. Nej. Nej men du gör inte det. Jag märker det på sättet när vi pratar om det innan och så. Att du har inte koll på hur stort det här är. Nej. Nej. It's big you know. Nej, men det är så, jag gör ju det här varje dag. Ja, vet du. Och då tänker inte jag så alls. När startade du din blogg? För bloggen är först ut, eller hur? Ja, det måste vara 2008. När jag flyttade till Linköping startade min blogg. Men det är 15 år sedan snart. Alltså, vadå? Det är snart 15 år. Ja, det är faktiskt helt sjukt att det är så länge sedan. Ja, det är vansinnigt. Ja, jag är alltså 15 år liksom. Jag är 13 då. Men för jag är 28. Eller hur gammal är jag? Jag är född 93, är jag 28 då? Jag är 28. Ja. Ja, det är helt vansinnigt. Ja. Ja. Men alltså så här, helt sjukt att man har levt typ, jag tänkte säga halva sitt liv, men alltså så lång tid på sociala medier. Mm. Och när det då, alltså när man började blogga, men du har skaffat ett vanligt jobb, skaffat ett riktigt jobb. Och det tycker jag fortfarande man hör det ibland. Men att du inte har ett riktigt jobb. Men vad är det du gör egentligen? Nu är det väldigt sällan liksom, men det händer ju fortfarande att folk som inte liksom är, nej jag förstår det. Man fattar inte riktigt. Nej. Men det är ju konstigt ändå, det är ju ett konstigt jobb. Ett jättekonstigt jobb, alltså jättekonstigt. Nu har ju du mer ett normalt jobb ändå och driva sminkmärke på det sättet som LO Cosmetics ändå har blivit. Men det är ändå ett konstigt jobb. Ja, det är ett jättekonstigt jobb. Men det är ett fantastiskt jobb, det är så kul. Det är jättekul. Det är otroligt. Tänk roligt. Att man har fått äran att få chansen att göra det liksom. Jag är jättetacksam och glad över det. Men det är ett jättekonstigt jobb. Det är det. Men alltså men också så här, alltså göra det man tycker är roligt. Det är inte så alltså. Nej. Det är ganska få förunnat att jobba med det man tycker är så jävla kul. Ja, verkligen. Det är fantastiskt. Det kan ju inte vara många procent av jordens befolkning som verkligen får göra det som de brinner för mest. Öppna julkalendrar i alltså. Vilket jobb, det kan jag inte säga till folk. Då tror jag folk ramlar av stolen. De bara, jaha, vad arbetar du med? Jag bara, YouTube. Jag säger inte, nej men jag öppnar julkalender for a living. Hur kom du på liksom den grejen? Alltså, hur blev det så stort? Alltså jag började ju med typ för 4 år sedan att typ öppna en eller två som jag köpte själv för att jag ville ha innehållet liksom. Och så gjorde jag det som är roligt. Och sen så insåg jag att det var populärt. Och sen så gjorde jag kanske, jag vet inte, 15 året efter. Och sen 40 och sen 80 och nu 100. Så sjukt. Jag har gjort en. Det är den videon som har gått sämst på hela min kanal. Yes, det var Lindas nya koncept. Ja. Fantastiskt. Nej, jag bara så här, nej, I'll leave that to you liksom. Jag tänkte säga, men jag ska testa något nytt. Jag ska testa och sen bara alltså nej. Det, men alltså unboxing på sig, det tror jag, alltså jag vet inte, det är ju inte för alla och alla tycker inte heller att det är tvärroligt heller att titta på, men jag tycker att det är så himla roligt. Jag kan inte släppa hur roligt jag tycker det är. Åh, nu använder du min favorit. I love it. Är det originalpaletten då? Det här, ja. Yes. Är det din absoluta favorit eller Cosmetics produkt? Alltså det här är den jag använder varje dag. Kom in lite mer. Det här är den jag använder varje dag. Jag gillar dialekten jag fick där. Ja, mycket bra. Mycket bra. Ska vi köra lite kremrouge? Krem. Ska du använda läppstiften? Jag tänkte det. Ja. Det vet ni om ni hänger på min Instagram en hel del. Att de nya läppstiften är ju... Ja, men de är så. Om ni undrar vad Linda tog vägen. Hon håller på att leta läppstift. Eller hon håller på att välja färg tror jag. Men alltså, de här är så bra. Alltså de är så krämiga, så pigmenterade, så härliga. Jag älskar dem. De har släppt nya. Jag har inte pratat om dem här. Vi ska se, jag tycker att jag såg dem här. Nya färger på de här. Ska du inte använda dem under? Nej, du är på rouge fortfarande. Jag är på. De har ju släppt de här crayonsen i typ läppfärger. Men de går att använda... På ögon och allting. De är jag jättetaggad på. Jag har inte så mycket som rört dem än. Men I'm excited. Men läppstiften. Så bra. Alltså, som krämgård så brukar jag måla på handen. Och sen dutta. Vilken färg valde du då? Dusty Pink. Ja. För den tycker jag. Jag tycker jag gillar den som rouge. Alltså. Ja, jag och jag brukar alltid lägga på dem innan jag lägger på puder. För att, alltså, men de går bra över puder. Förlåt. Nu glömde jag tända lampan. Men du gillar att använda dem som krämrouge, ja? Ja, det gör jag. Alltså, de är så fina som krämrouge. Alltså, de håller sig krämiga, de torkar inte.
Och sen så vill man ha en lite liksom mer långlastning. Allting som är kräm som man inte lägger puder på. Det är ju inte lika långlastning. Nej, men det är ju inte så. Hur, såvida man inte är skittorr. Men jag är ju torr. Och jag har ju väldigt lite problem med att sminket, mitt smink inte håller. Skönt. Alltså typ om man, okej, om jag ska gå ut och klubba. Mm. Vilket händer typ, senast var väl 2018. Så. Senast var väl 1997. Det var hon någon gång där. Oh, samtidigt som Greveholm lanserades eller något. Var inte det 97 typ? Ja, men typ. Älskar Mysteriet på Greveholm. Ja, jag med. Det är dags snart. För det, ja, alltså älskar. Vi hade datorspel med Mysteriet på Greveholm. Det var så jävla svårt. Goals. Det är livet. Nej, men så att. Men annars har inte jag något problem med att mitt smink inte håller direkt. Ja, alltså på någon som är torr så brukar jag inte pudra mer än typ hakan. Här vid näsvingarna typ. För där vill man inte, alltså då ser man mest bara svettig ut tycker, ja, jag. Det tycker jag. Så där brukar jag pudra lite. Och sen lite i pannan, nu har jag redan pudrat i pannan. Mm. Så det sitter ju jävligt bra på dig. Ja. Så att, och den här Bare Minerals Foundation vet jag ju, eftersom det är min egen som jag hade med mig liksom. Det här är ju, det är därför jag tog med den till Stockholm liksom. Att det är en av mina absolut favoriter. Att den sitter så fint på min hud så länge. Så att jag vet att jag inte behöver pudra den super mycket. Det är nice. Det är ju så, hälften är ju teknik. Och hälften är ju kännedom för vilka produkter man väljer att använda liksom. Mm, den där var världens minsta finne. Och nu har jag rivit upp den 653 dagar i rad. Så att nu är det en stor krater av ett sår liksom. Men man gillar ju att pilla. Är du en pillmaja? Ja. Det är livet. Nej, men jag är väldigt pillig. Man pillar, alltså jag kan ibland bara liksom leta efter saker och pilla på. Alltså inte för att jag har någonting, utan för att pilla. Ja, förstår. Men jag är ju sån med allting, jag biter på naglarna, jag drar mig i håret, allt. Du vet, allt pill eller pill som går att göra. Fattar. Får jag lite highlighter nu? Du får lite highlighter också. Det här är den finaste. Det finns en i, heter den glampaletten? Ja. Lär mig alla. Ja, det finns en i den här, det här är Infinity Glam. Och den är ganska ny för mig, jag har inte haft den jättelänge. Calypso tycker jag är så. Ja, men jag brukar blanda de här två. Det är fint, du vet jag som är så ljus. Men man kan, vi kanske inte ha lite Calypso, för den är ju lite rosa liksom. Och vi har ju lite rosa på ögonen, eller lite rött och rosa. Då blir den väldigt fin. Den är fin, jag gillar den jättemycket. Halo, vad säger jag, lite hologram. Alltså jag kan inte prata. Holografiskt. Jag har stått framför kameran nu för länge, så jag blir lite så här. Annars är ju som sagt den som Linda använde först var ju Milky Way. Eller hur var det den du använde? Ja, Milky Way. Ja. Det är ju min. Vill du vrida dig ditåt? Och andra hållet. Snyggt. Och vi pratade om bronzer innan. Jag är en sån som inte använder bronzer. Nej. Alltså typ aldrig. It's weird now. Jag vet inte. Men jag gör inte det alltså. Jag vet inte. Men har inte också bronzer blivit lite så här synonym med väldigt så här Instagram-making makeup? Förstår du? Jo, det också. Liksom, jag tror liksom överlag contouring använder inte jag så mycket. Jag har inte contourat någonting nu. Nej. Men också så här, för jag gillar att embracea ansiktet som det är. Ja. Och inte så här modulera om saker. Om då inte personen i stolen vill att jag ska göra jag förstår det. Såklart. Men alltså, jag tycker ju jättemycket om att bara så här fokusera på till exempel då ögon, läppar eller whatever. Och liksom få glow på kinderna och verkligen bara embracea ansiktets egna former. Jag tycker det är nice. Nice. Det är nice. Nice. Vad ska vi på läpparna tänker vi då? Ja då. Det får du välja. Vi måste ha en av de nya crayonsen. För jag vill veta hur de känns. Såklart du vill. Jag som sagt, jag har inte så mycket som swatchat dem. Jag har ju använt crayonsen till oändlighet. Men inte de nya då. Är det 5 färger eller? 5 färger. Ja, hon gräver nu i sina ställ. Jag gräver och hittar inte vad jag vill ha. För att det verkar som att den har fått fötter. Nej, men kolla, där var den. Men det var... Nej. Vad är den då? Saknar du en? Jag saknar en. En rödare va, eller? Nej, en brunare. Vilken läpppenna valde du nu då? Eller crayon? Ni kallar dem crayons allihopa, ja. Eller hur? Ja, alla är samma familj liksom. Ja, precis. Alla är crayons. Men de här är ju obviously framtagen väldigt mycket för läpparna. Det förstår jag ju på färgerna. Nu ska inte jag prata, men sepia. Jag kan inte vara tyst. Ja, förlåt. Sepia kör jag nu. Den är lite brunare, eller lite såhär beige. Väldigt snygg, såhär neutral färg. Om man inte vill ha det här rosa, utan vill ha en lite mer liksom... En lite mer brunaktig ton, så är den här super, super fin. Mm. Jag tycker det är lite fint. Jag är också en sån som tycker att det är snyggt med mörka ringar under ögonen.
Jag tycker det är jättesnyggt. Du är så konstig, Linda. Vem tycker det är fint? Nej, jag, men jag fattar det då. Alltså, jag tycker det är jättesnyggt. Mm. För jag tycker det är typ en dimension till ansiktet. Mm. Som jag tycker försvinner lite när man lägger concealer. Ja. Så det är en sån där grej som många är så här, men ska du inte lägga concealer under ögonen? Nej. Nej. Bara, jo. Nej, det ska jag inte. Men det märks ju verkligen hur krämiga de är, måste jag bara säga. Ja. Att det är ju... Ja, och sen they are creamy. Ja, men precis. I like that. Och du kör matchande då, eller ja, de är ju inte helt matchande, förstod nej, jag det men så. Men de är ganska matchande. Så sepia och sepia funkar jättebra ihop. Mm, jag tror det. Japp. Yep. I'm excited. Mm. Det ska bli så kul att se vad du tycker. Mm. Alltså det sminkar ju sån, särskilt när man är så van vid att sminka sig själv hela tiden, hur någon annan sen gör, man bara oj, hjälp, vad är det här typ? Jättekul. Om någon sen bara, då kommer jag bara, ni får ta det med Linda. Ta det med Hallberg. Nej, men som sagt, jag är aldrig nöjd. Jag skulle kunna pilla hur länge som helst. Hur länge som helst. Det tror jag det. Jag har inte sett hur det ser ut än. Nej. Och som ni ser har jag ingen mascara, ingenting på mig. Och det är för att jag efter det här ska få testa ut de nya Elo Cosmetics mascarorna. Ja. Som jag inte har fått chansen att testa än ordentligt. Exakt. Så det ska jag göra. Och därför så skippar vi helt enkelt det steget i videon. Ja. Men nu ska ni få se min. Men nu ska jag få titta. Jag är nervös. Ja, men lite. Ja, jag är faktiskt det. Men du är nöjd? Jag är nöjd. Åh, jävlar. Okej, jag älskar. Älskar det. Visst är den färgkombinationen nice? Du, Linda sa några gånger, jag tror inte att det var med i själva videon, att mina ögon poppar så himla mycket i det här. Ja. Jag håller med. Ja. Alltså, wow. Alltså, mina bryn. Vad använder du till brynen? Använder du bara bryngelén och Fornax? Ja. Åh, herregud. Faktiskt. Det är liksom min standard, vad jag brukar använda. På nästan alla. Funkar det? Utom på typ, om man har rött hår så kanske det inte är så snyggt. Men ja, typ. I love it. It's really pretty. Nu ska jag gå och ta på mig mascara och lite sånt. Och sen så wrappar vi upp den här lilla videon. Okej? Ja. Snyggt. Och nu är jag färdig. Jag fick chansen att testa den nya mascaran. I really like it. Jag kommer prata mer om den sen. Men jag tog också på ett par fransar för att that's just who I am. Det är inte många videor på den här kanalen där jag inte har fransar, kan jag säga. Så här fin blev jag efter att Linda har sminkat mig. Är du nöjd? Ja, men jag är aldrig nöjd, men jag är nöjd. Jag tycker det blir jätte jag är aldrig nöjd, men det var jättekul. Jättekul var att få bli sminkad. Jag hade kunnat pilla hur länge som helst. Men vet du vad, det kommer till fler tillfällen. Ja, men då har vi lite mer tid. Definitivt. Lite stressigt idag. Men om ni vill att jag ska sminka Linda, let me know down below. Ja. Och så fixar vi det. Jättekul. Ja. Så kul. Och oavsett så vill jag ju såklart att ni springer över till Lindas kanal. Lyssna på mig när jag pratar med min knackliga engelska. Medan vi gör en jätterolig challenge är det ju egentligen. Ja. Och det blev riktigt bra. Ja. Så att jag hoppas jag verkligen att ni springer och kikar på. Och givetvis LH Cosmetics. Det är klart att ni ska kika in det. Jag kommer länka LH Cosmetics här nere. Ifall ni är sugna på att handla någonting. Undrar ni över någonting som Linda använder eller så. Så är det bara att fråga i kommentarsfältet. Så fixar jag vad det är för någonting. Tack för att ni kikade på dagens video. Säg hejdå till Linda. Nej, Linda, säg hejdå till kameran. Hejdå. Hejdå.